Tja, Marcus Nyman, och välkomna till ett nytt Scrap Mechanic-avsnitt. Så idag så är det faktiskt ett Tivoli in town här. Jag vet inte riktigt vart den är någonstans. Den borde vara här någonstans, typ... här har vi någonting! Ja, oh, här kommer Toffe! Ja. Jag visste inte att det var du som var Tivoli-ägare där, ja. Kolla vad jag hittar. Ja, fina hästar och grejer. Eller vad fan är detta? Jag vet inte vad fan det är. Alltså typ så här, häst, ko, reindeer, mix, någonting. Någon mix av allt det där liksom. Ja. Okej, men vad fan är det här för jävla lådor? Skitful jävla låda. Vad gör men den? Men det finns en knapp här. Kolla om det händer något. Ja, ska jag testa klicka på den? Ja. Åh, jävla ja! Hej! Det är så jäkla underbart. Nej! Den fastnade! Oh no! Okej, nu är vi tillbaka igen. Ingenting har hänt fel. Okej, vi testar klicka igen. Wow! Hej! Hej! Åh, vad fin den är! Åh, oh, jävlar! Ja, nu fungerar det! Jävla fin ram alltså! Och så gled det ner några knappar till oss här och grejer. Ja, visst! vad är det här för spektakel då? Ja, jo, det här är ju det enda grejen de har på detta Tivoli, vilket är väldigt alltså, dåligt har de, men... Enmanna Tivoli. Ja, exakt. Men... vi har kommit på ett nytt spel. Yes. Så spelet går ut på så här att ni ser att det är en massa lampor här som blinkar i rapid succession. Den övre lampan på alla de här itemsen är min lampa. Det är representerat i turkos här. Och den undre lampan är till Toffe helt enkelt, representerat i lila här. Så, när vi klickar på den här knappen så är det random av vilken av de här som kommer lysa upp eller blinka helt förskräckligt. Men man kommer i alla fall se vem som får vad. Och det som man får, det är det enda man får bygga med. Och vi ska lotta ut 9 items av de här grejerna. Men det finns lite andra regler också, för att det finns till exempel, som ni kan se här, bearings med i det här spelet. Och har man inte en bearing, då är man ganska körd. Det är väldigt svårt att bygga en bil utan bearing. Och det är också det vi ska göra. Vi ska bygga en bil. Men, så om man får 9 prylar här och du inte får en bearing, då är du ganska körd. Så vi tänkte att vi lägger till en liten extra funktion. Så om du får 9 prylar och om det finns någonting som du verkligen behöver men du inte har fått, så kan du få... en till chans att rolla och få ett extra item om du har 15 av det itemet på din bil. Så ja, du kan ha otur, du kan få ett badkar och då måste du ha 15 stycken badkar på din bil. Det är rätt hemskt alltså. Och det kan du göra i all oändlighet. Så rent tekniskt sett, om du aldrig lyckas få den där bearingen och du bara får ett badkar och du får det största sätet, du får en haj och liksom allting, du måste ha 15 av varje tills du lyckas få det du vill ha helt enkelt. Och just det, och om man får hajen så var det någonting. Berätta det Toffe, för jag har helt inte alls glömt av, men bara så att... mina energiknölar jobbar här. Jo, får man hajen, ja, då får man ge den andra ett valfritt item utav allt som går att välja på. Ja, just det, så var det. Så att man får välja vad som helst i inventoriet och lägga på den andres bil, helt enkelt, om man får hajen. Men däremot, det borde inte räknas med ifall man gör ett sånt här extra slag. För det blir konstigt om du får lägga någonting på den andres persons bil och behöva lägga 15 hajar på din egna. Ja, precis. Nej, exakt. Vill du börja på att lotta här då? Ja, vi kan förtydliga att när lamporna blinkar här, om jag klickar på min knapp så kommer den inte stanna där lampan lyser för tillfället. Nej, det är en randomizer liksom, på riktigt. Ja, den randomizer en del. Det är inte den bästa randomizer. Men vi har faktiskt en randomizer i. Ni kan få se den här bak. Vi har en liten fin randomizer här bak. Så här är NASA-datorn som jag har byggt för att hålla igång det här monstruset. Det är så jädra underbart. Alltså det är helt sjukt. Så
det här är faktiskt inte bara for show. Alla komponenter här inne faktiskt gör någonting. Ja, det är helt sjukt ju. Ja, så i princip hela den här plattan i mitten är bara massa memory cell som håller koll på alla lampor. Och sen har vi timeringarna och vi har liksom allting. Men det finns en liten grej här som lyser fram och tillbaka. Och det här är våran randomizer-system som ligger väldigt, väldigt ojämnt. Så meningen är att den ska ligga så himla ojämnt att det är svårt att lista ut vad man kommer få. Så rent tekniskt sett, om du klickar på knappen så vet inte du om den kommer klicka snabbt eller om den kommer klicka långsamt. Och den kan klicka upp till 2 sekunder långsamt ungefär. Låt oss säga att jag siktar in en bearing. Då kan det hända att jag får, alltså i princip vilket item som helst runt bearingen. Men du lär nog inte gå så långt att du får liksom ett badkar. Så att du kan på något sätt sikta in den då, men ändå, det är svårt. Ja, fruktansvärt svårt. Jaha, men jag provar att slänga ut mitt första då. Mm. Och blöpp. Och det blev ett säte. Ja, men det är bra, det är bra. Mm. Ska jag köra alla mina 9 på en gång? Ja, gör det. Mm. Och blöpp. Där fick du... Oh, knappen. Switchen. Ja, där ja, okej. Okay. Jävlar, den... svårt att se. Ja, det är fan svårt att se solen alltså. Okej, okay, där fick du ett annat säte också. Ja, där va? Där är det lätt att se. Där är det bra. Ja, jättebra. Okej, okay, okej. Okay. Alltså, jag älskar det här. Det är så jäkla cool. Okej, okay, och där fick du en till knapp. Eller en spa, en lever. Ah, nice. Och där fick du en radio eller en så här ljudpryl. Musicbox. Där fick du, du fick den här komponenten. Det ser inte bra ut alltså. Du har inte fått jul eller bearings. Det här kan ju bli katastrof. Har du fick alltså badkaret? Nej! Nu har du 7 items. Du har 2 kvar. Åh, kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen nu. Det här kan sluta. Åh, controller. Vill du controller? Ja, en controller. Ja. Kom igen, kom igen. Jag måste få någonting. Nej, du fick sätet igen så du får klicka. Okej, okay, ja. Och kom igen nu då. Ja, du fick den lampan där nere i hörnet. Så du har inte hjul, du har inte en motor, du har inte en bearing. dra åt, det här kommer ju aldrig gå. Ja, vi kanske borde säga också att du får använda blocken. Du får använda sten, trä och metall. De är ändå okej. Okay. Ja, precis. Jag kommer dra en chansning här nu. Jag vill testa en till. Ja. För det jag har nu, det går att komma framåt med det. Ja. Men det går inte fort. Nej, det kan jag inte alls göra. Jag har ju inget... Nej, jag har inte en chans att ta mig fram. Nej, framåt. Det går inte. Du har ingen bearing. Du, en controller kan användas som motor, sure. Men du har ingen bearing, så du kan inte... Ja, jag måste få en bearing eller en piston. De två måste jag ha. Så nästa jag klickar ut nu, då får jag sätta 15 av den. Ja, exakt. Snälla, snälla. Du fick bearing! Ja! Fan också! Yes! Ja, men då är jag klar då. Ja, då måste du sätta 15 bearing. Ja, men den är rätt lindig. Den är väldigt lugn faktiskt. Du kan sätta dem vad fan som helst. Ja, okej. Okay. Då är det vinter då. Yes. Nej, den blinkar inte. Så. Jag fick en music box. Yes. Okej. Okay. Jag fick stötdämpare. Ja. En jetmotor. Ja, det är fan bra alltså. Där uppe fick jag ett säte. Ja. Gött, härligt. Och en till stötdämpare. Och en motor. Nej. Kom igen, bearing alltså. Nej, vad fan var det nu då? Ett säte till. Ja, till säte, okej. Okay. Jag fick ju hajen! Nej! Nu vill jag översätta någonting med din. Kommer jag bearing? Nej. Nej, jag fick controller. Men det, alltså, bara att du har thrustern i det här. Ja. Alltså, det, Jo, jag tror thrusten går. Alltså, det är väl okej att glida på marken. Ja, du har ju inget val. Ja, men exakt. Vi sa ju att man skulle bygga en bil, men alltså, rent tekniskt sett, målet är bara att ta sig från plattan till den där mållinjen borta.
Ja, precis. Och du måste nudda mållinjen. Åker du lite utanför, eller inte nuddar den men ändå åker förbi, så räknas inte. Då är det bara att lägga ut det vi har fått då, helt enkelt. Exakt, så då lägger vi det i hotbaren. Ni kanske undrar varför det var just nya items. Det är för att hotbaren är 10 items, men vi vill alltid ha ett item för en tool. Så... Mm. Så nu är det helt enkelt bara att lägga ner allting i hotbarna. Vi kommer börja bli grymma så här scrap mechaniker nu, som har så flera hotbars, du vet. Ja, exakt. Det kommer fan vara grymt. Det är gött att ha tomt hotbar också däremot, så man kan gå runt och bara kolla på saker. Ja, faktiskt. Okej, okay, så vi har 10 minuter som vanligt på oss i alla rundor, och i slutet av 10 minuter så får man chansen att testa sitt fordon. Så vi drar igång den 10 minuterna exakt nu. Yeah. Go, go, go. Okej. Okay. Nej, men... Musknappen gör inte någonting nu. Jag skojar då. Mig. Ljus. Du och din truster där kommer ju göra susen. Ja. Om jag kan scrolla. Scrolla tydligen gått ur också. Aha. Mm. Jag tänker bara bygga en platta som ska glida fram. Det är nog min bäst bet. Jag skulle tro det. Oh, jag kan ju... Oh. Det här kanske inte blev så tokigt ändå. Blir inte? Nej, eller det kommer ju inte bli bra. Alltså. Det kanske inte blir så illa som jag hade förutspått. Wait. Nej. Vadå? Ja, jag tror jag gjort bort mig. Jaså? Jag har ju inget sätt att starta thrusters. Oh. Ja, men spring bort i tavlan då. Ja, jag kan inte koppla in en motor den heller. Jag kan inte koppla in en controller den sån. Varför går inte det? Ja du, alltså det där är ju ett litet problem alltså. Oh wait, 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 wait. Man kan använda en stol till att koppla direkt in i en thruster, va? Det kanske man kan. Come on, come on, come on, come on. Yes! Nej! Yes! Det här var fan nära det alltså. Skit också. Oh. Oh. Okej. Okay. Det kunde ha blivit... Nej, jag som trodde det där skulle vara över fort alltså. Det där, det var nog det värsta jag var med. Och jävla min panik när jag upptäckte det där. Åh. Oh. Det är jobbigt att kunna tänka på allting när man står vid tavlan liksom. Mm-hmm. Alltså det var sant ändå. Vi borde ha att på tavlan, alltså som du sa liksom, att man får gå till tavlan under spelets gång också. Det är okej liksom. Ja, ja, men det är ju ditt, det blir ju liksom, jag kommer ju inte vinna någonting på det. Nej, exakt. Det är, alltså du kommer ju bara tappa på det liksom. Ja, och man tappar ju tid på det också. Ja, exakt, exakt. Men jag är klar. Oh, redan. Alltså det är bara thruster. Jag kan inte göra det annat. jag kan faktiskt göra en grej. Okej, okay, jag gör det bara för att. Tur att jag fick det här sätet som har ett styre. Ja, just det. Om jag inte hade fått det då hade jag varit kört. Det var enda som går att koppla in i thrusters. Jag hade inte kunnat koppla en sån, va? Jag ska testa det. Nej, exakt, det vanliga sättet går inte. Det är typ enda sättet jag kan bygga detta på. Så det är så här, om jag inte klarar det nu liksom. Ja, det blir jobbigt. Nej, ja, det är väl ganska säkert på den här faktiskt. Ja, hastighetsmässigt lär du vinna. Ja, jo. Alltså, du var ju rädd för att din skulle vara långsam. Ja, den kommer vara sjukt jäkla långsam. Så, sen ska vi sätta ut. Ja, så, jag är klar. Det är, hur mycket är det på kopptimen? 5 minuter? Ja, det har ändå gått 5 minuter för jag krånglar massor med hotkeys skit. Ja, precis. Ja, men jag är också klar. Jag har satt ut allt jag har fått, tror jag. Jävla skräpskit alltså. Har du suttit ut 15? Just det, det var det också. Ja, men det är ju bara sätta. Oh, och inte nummer det, du ska ha med en grej. Åh, jävlar, det ska jag. Okej, vänta. Jag tror jag vet precis vad du ska ha med dig. Åh, det blir det absolut jävligaste säkert. Ah,
fan, den är nog inte så jävla stor som jag tänker. Alltså. Där. Ah. Fan, det finns inte någonting som heter större än den. Det är det största du kan tänka dig, va? Ja, men jag vill ha det största och det tyngsta, men det finns inte någonting som är så extremt tungt. Nej, det får bli en sån ska du ha med dig. Åh, jäklar då. Den är inte tung, men den är medium weight och den är ungefär lika stor som en sån box. Ja, precis. Var ska vi sätta den då så att det blir lite... Den får inte plats någonstans ju! Alltså, jag har sett 1000 bearings och så. Ja, din bil var ju lite mer intressant än min jävla flakkärra liksom. Jag kan typ lika gärna sätta lite tutor eller någonting på min bara för att jag fick dem. Men nu kan jag koppla in dem till mitt styre. Nej. Alltså. Nej, jag kan inte ens koppla in dem så att de kommer behöva vara där. No. Oh, just det, jag kan sätta en haj på fronten. Koppla in den till mitt styre. Sådär då. Inget heller. Kolla vilken skönhet. Alltså, vilken jävla skönhet alltså. Oh, alltså. Bara kom här uppe. Ja, kan du få åka med ju. Ja, men då har du dubbelsits också. Mm-hmm. Ja, men ja, jag är klar så att, är du också klar? Ja, oh, amen. Ja, men då fan, då kör vi. Och då ska vi kolla vem som blir först då. Så vi drar igång den här. Yes. Står jag på den här sidan och du står på den sen. Och du ska vara den som klickar för jag har suttit klockan. Ja, det är den där uppe, eller hur? Ja, exakt. Och... Då ska vi se, då ska vi se. Och... Det blir du, va? Du! Ja! Jag ska göra en vänder om och köra till dig. Okej. Okay. Ja. Ja, vi får se om det här går då. Ja. Nej, Switch is not connected to anything. Men va? Jag förglömmer jag det varje gång. Ja, men det är en grej du får ännu. Ja. Åh, den funkar ju! Åh! Det är fel håll! Åh, nej, du har ju sådana till och med. Du kan svänga! Yeah! Fy fan, alltså. Ja, visst är det. Oh, det var inget för det. Det är såhär mobilspa. Ja, exakt. Med lite byggnadsgrejer på. Ja, det där var ju fan ju bra alltså. Nu måste jag klara det. Yes, kolla vad bra det gick. Det här, så här trodde inte jag att det skulle gå. Det gick mycket bättre än vad jag trodde också. Mycket bättre. Då är det min då. Den är lite sketchy alltså. Men jag har en haj på fronten så att det är lite skrämmande. Okej, sätt dig. Det här kommer gå snabbt. Oj. Okej, nu kör vi. Oh, där var jag. Åh, jävlar. Oj, jag kan inte svänga med det här, du vet, så att jag får köra in den här så att jag svänger. Så. Oj. Ja, men du klarar det ju. Ja, väldigt, jo. Väldigt. Vi båda klarar det, så att det var ju... It's a draw. Ja. Och snart kommer vi A4s upp i luften. 10, 9, 8. Tänk om den bara far iväg. Snälla, vad gör den? Hajen tar emot. Nej! Va? Wow! Tillbaka till stället. Du lyckas ju aldrig kunna... Nej, han snurrar inte runt. Har du obalans i det? Ja, det har jag säkert. Men vi ska landa i stadion, vet ni? Du kommer aldrig lyckas... Jo, fan. Ja, det är skill points alltså. Nej, det är... Nära är det. Jag tappar huvudet. Ah! Vi är här igen. Nej, det är sant. Jag kan inte styra på något sätt eller. Okej. Okay. I alla fall, det blev en draw. Mm. Om det finns någon som är väldigt logiskt tänkande där ute och gillar scrap mechanic och så vidare, så får ni gärna ta och bygga en sån här game in a box grej.
och lägga ut på Marketplace, så kan det ändå att vi spelar eran sån. Jag gissar på att det inte kommer komma fram många. Så ja, vi får se vilka vi kör. Men det ska liksom vara ett komplett spel. Och det behöver inte vara att man väljer just items. Det kan vara att det liksom... Ja, det kan vara exakt vad som helst. Men helst att det ska randomisas så att man kan använda det flera gånger. Och reglerna vill vi helst att ni skriver i beskrivningen. Så om vi går in på en sån här till exempel, då kan vi se att om vi går till min smoothest car här till exempel, i workplace här så står det liksom AI car that drives fast and very smooth to drive liksom. Det här har jag skrivit i beskrivningen av workshop-prylen. Och det är här vi hade viljat att ni skrev regler i så fall. För att det går inte att lägga ut liksom böcker eller skyltar eller någonting i Scrap Mechanic. Så det är väldigt svårt att förmedla vad reglerna är för en sån box då. Så här hade det varit kul om ni satte, eller hade varit bra om ni satte reglerna, om de inte är väldigt lätta att förstå redan från början. Och döp gärna med någonting med Stamsite i namnet också, så att vi kan hitta det. Så tar vi och söker på Stamsite efter den här videon har kommit ut helt enkelt. Men ja, tack så mycket för att ni har kollat. Hoppas ni tyckte det var kul med lite nya grejer. Det är ascool. Ja, det är asgrym. Fast den blinkar eller vilket. Men ja, tack så mycket Toffe som varit med. Och så ta med er upp videon om ni vill se mer. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra och hejdå. Hejdå!